Premiumhytten på Viking Glory kostar betydligt mer än en standardhytt. Men får man verkligen så mycket mer eller har den bara ett flott namn? Jag har bott i den flera gånger och idag ska jag visa exakt vad som ingår, vad jag gillar och vem jag faktiskt tycker ska lägga pengar på den. Premium är en av de högsta hyttkategorierna ombord på Viking Glory, som ju är Viking Lines nyaste fartyg som trafikerar linjen mellan Stockholm och Åbo. Premiumhytterna ligger på däck 7 och 8 och är ett populärt val för par som vill sätta lite extra guldkant på kryssningen. Jag har kryssat i premiumhytt många gånger och det första jag alltid tänker på när jag öppnar dörren är att hytten känns ljus, trivsam och välkomnande. Färgerna är behagliga och den känns modern och fräsch. Premiumhytten är nästan 14 kvadratmeter och det är ungefär 4 kvadrat större än den ganska snarlika Seaside Double. Det kanske inte låter så mycket, men de här extra kvadratmetrarna gör faktiskt skillnad när man är 2 personer här. Sängen är skön och jag har alltid sovit bra här. För mig är just sängens komfort viktig. Man är ju faktiskt här för att koppla av på ett eller annat sätt. En extra inredningsdetalj i en premiumhytt är soffan. Dels är den bäddbar och dels kan man slå sig ner här, titta ut över havet och kanske öppna flaskan bubbel som ingår i minibaren. Och just minibaren är faktiskt en av de stora fördelarna. Innehållet ingår och består av en halv flaska mousserande vin, 2 läsk och 2 flaskor vatten. Och nej, du behöver ju inte dricka det ombord. Det ingår ju i hyttpriset så du kan ta med det hem om du vill. Badrummet vinner väl inget designpris direkt. Det är ganska basic. Men det är funktionellt och att duschen har glasdörr istället för sladdrigt draperi, det vet jag att många kommer hurra för. Belysningen är bra, men det finns ingen sminkspegel. Pappersmuggar finns däremot, liksom hårfön. Men den sitter på en annan plats än i badrummet, nämligen intill spegeln, mitt emot soffan. Sedan gillar jag de små detaljerna. Lampan ovanför sängen projicerar ett mönster på överkastet och väggmotiven är skapade av den åländska konstnären Jonas Wilén. Och sånt kanske inte avgör vilken hytt man bokar, men det bidrar till helhetskänslan. Förutom att du i en premiumhytt får havsutsikt, bäddsoffa och några extra kvadrat så har en premiumhytt också ett par förmåner. Fri minibar har jag redan nämnt och den andra är att premiumfrukost ingår här. Tar man med de här sakerna var för sig så motiverar de kanske inte prisskillnaden. Men tillsammans gör de faktiskt att hela kryssningen känns lite smidigare och framförallt lyxigare. Men nu var ju frågan, är en premiumhytt verkligen värd de extra pengarna? Och jag skulle säga så här, att om du bara ska sova några timmar och mest tänker vara ute på fartyget, ja då skulle jag nog lägga pengarna på en riktigt bra middag istället. Men om ni är ett par och tycker att hytten är en del av upplevelsen, ja då tycker jag att premium är den bästa kompromissen mellan en vanlig standardhytt och en svit. Premium, det passar dig som reser som par, vill ha lite mer komfort, uppskattar att frukost och minibar ingår och vill göra hytten till en del av upplevelsen. Däremot passar premium sämre om du reser med en kompis, du vill kryssa så billigt som möjligt och du mest ser hytten som en sovplats. Så skulle jag boka premium igen? Och svaret är ja, absolut. Inte för att den är störst och inte för att den är lyxigast, utan för att den ger mig precis lagom mycket guldkant utan att priset springer iväg som för en svit. Däremot väljer jag inte premium varje gång. Vill jag sova ut och slippa passa en viss frukosttid, eller om jag vill ha pengar över till något annat ombord, ja då blir det en billigare hytt. Om du funderar på att boka Viking Glory så har jag också skrivit en betydligt mer detaljerad guide på sifan.se
där jag går igenom allt från bilder och vanliga frågor till vem jag tycker att premium passar bäst för. Och du hittar länk i beskrivningen. Hoppas att du tycker den här videon har varit hjälpsam och i så fall hoppas jag att du trycker en tumme upp och fortsätter att följa våra äventyr till havs på Östersjön såväl som i resten av världen. Hej då, vi ses i nästa video.